Vi rapporterar alltså om ett rån i Kista i nordvästra Stockholm. Utspelar sig här i Kista galleria. Vi ska få veta mer om detta nu när vi har med oss Åsa Valentin från polisen. Vad kan du berätta om den här händelsen? Ja, det här rånet som inträffade då strax efter klockan 3 ska ha genomförts av en eller flera personer. Och det finns en uppgift om att en av de här ska ha hotat butikspersonalen med en kniv. Gärningspersonerna har sedan lämnat platsen och vi har flera patruller som söker efter de här i närområdet. Och sen är vi ju på plats vid butiken för att kunna höra så många vittnen som möjligt. Och även undersöka om det finns kameror som visar hur det hela har gått till. Är det inne i själva Kista galleria? Ja, det är det. Är det någon som har kommit till skada? Nej, jag har ingen uppgift om några personskador där. Vad är det för slags butik som har utsatts för det här rånet? Det är någon form av sportbutik som har blivit utsatt för det här. Vet ni om rånarna fick med sig någonting? Ja, jag tolkar det så eftersom rubriceringen är, ja det har jag inte sagt om, en förundersökning om rån inledd och jag tolkar det som att de har fått med sig någonting. Jag har dock inte uppgift om det i nuläget utan vi arbetar fortfarande med den här händelsen. Vi har kontrollerat flera personer och vi har också gripit en person som är misstänkt för medhjälp till rån. Men söker ni efter flera gärningspersoner? Ja, det gör vi. Kan du säga någonting om den här som är gripen? Vad misstänks han eller hon har gjort? Jag kan inte gå in på detaljer i det nu, för det här är en pågående insats. Men det finns en misstanke om medhjälp till rån. Och sen kommer ju den här personen föras till polisstation och höras om det vi tror ska ha hänt. Ni skriver också i er händelserapport här att ni söker efter en eller flera personer. Är ni säkra på att det är flera så att säga, eller har ni gärningspersonen med stort G? Ja, alltså när man hör vittnen så får man ju lite olika uppgifter beroende på vad de har sett och hört och befunnit sig och så vidare. Så att det är ju viktigt att man arbetar brett utifrån det. Men den uppgiften vi har nu är att det skulle vara flera personer. Så att vi söker efter fler än den vi har gripit. Hur ser det ut där? Är det avspärrat något större område inne i gallerian eller? Det har jag ingen uppgift om, men jag ser att vi har kallat tekniker till platsen så att jag gissar att det kommer bli en avspärrning vid butiken så att man kan göra den tekniska undersökningen. Påverkas trafiken i någon omfattning? Jag tänker det går ibland en tunnelbana stannar ibland här. Nej, det finns ingen uppgift om det.